vi välkomnar upp på scenen en relik från 60-talet, nämligen Hippie-Rune! Hörde folk, mår ni bra då? Skoj för er, själv med och sådär. Jag fick på flabbet några dagar sedan. Helt sjukt. Jag var ute på stan och gick och så mötte jag en tös. Och på hennes t-shirts stod det "Make love, not war". Tänkte jag, varför inte? Så jag försökte. Men de blev skitsura och slog på mig. Och sparkade mig på armbågen som var ont. Men det är inte så farligt. Kommer snart att kännas skönt igen. Jag ska flytta på stativet så ni kan se mig. Jag har börjat med en ny bantningsdiet som gör att man stärker ner i vikt. Jag vet inte vad den heter, men jag kallar den för socialbidragsdieten. För er som inte har sett den för vill jag säga, hej kompis, det är jag som är Hippie-Rune. Jag är född i Malmö och växte upp där. Jag växte upp en bit i alla fall. Från 60-talet rökte jag så mycket cannabis så jag blev kraftigt rökskadad. 60-talet var ett underbart årtionde. Det är så många schyssta grejer som jag skulle kunna berätta om. Om jag bara hade kommit ihåg det. Jag bor ensam, tror jag. Ibland är jag osäker. Och jag har inga barn, inte vad jag vet. Men jag har massor med kompisar. Över 300 på Facebook. Jag var på arbetsförmedlingen igår. Det fanns man så dålig erfarenhet av dem. Så jag kunde inte se på eftermiddagen. För jag vill inte förstöra hela dagen. Och när jag kom dit var det fullt med folk. Och fruktansvärt tråkig stämning. Så sket i det. Och när jag kom ut märker jag att en full som har slått min cykel. Så när jag kommer hem ringer jag polisen. Det känns konstigt, för oftast är det de som ringer till mig. Men det var en maskin som svarade och upplyste mig att jag hade plats nummer 17 i kön. Och det kändes stabilt. För det var i alla fall inne i systemet. Men eftersom det är tråkigt att vänta och dessutom fick ont i armbågen så jag la ner luren och satte på tvn istället. Jag kom rätt in i en golftävling. Och där stod en man där på den neklippta gräset. Han stod till bollen och den rullade iväg. Sen ett par minuter sen, efter ett par meter, så försvann den. Och publiken jublade, han lyfte på kepsen och så glad ut. Jag tänkte det skulle få honom. Så plockade jag upp bollen och gjorde så här. Jag tänkte, vad fan vill han ha sagt med det? Det första jag tänkte, titta här bollen, jag har hittat den. Men jag tänkte, det kan inte stämma, för det var själv som stod i den nu. Jag började snöa in på det allt mer. Och så plötsligt hör jag en röst som säger, det är polisen. Jag visste fan, hade polisen där ju. Men jag hade snöat in på golvet så mycket så jag visste inte vad jag skulle göra. Jag ville inte bara komma polisen nu. Jag tänkte det finns bara en sak att göra, eller hur? Så jag tog upp luren och sa, hej, det är Rune i röret. Du har plats nummer 1 i kön. Jag tar ett samtalsfoto och blir ledig. Och kom ihåg det på att alltså, bråka inte med varandra, det är omodernt. Det är helt ute. Tack. Hippie-Rune!